Jag heter Liselott Hagberg och är landshövding i det här länet sedan 3 år tillbaka i tiden. Ja, och Lennart Larsson, Sörmlands Sparbank, jobbar jag på. Ja, vi har ju satsat på jordbruk och mat under en längre tid. Men framförallt mat i ett bredare perspektiv. Man tittar både på producenter och förädlare, restauranger, offentlig sektor och så vidare. Så det är viktigt. Så det har vi tyckt om och stöttat och satsat på då. Och bland annat då så den här tävlingen Matverk som går av stapeln här. Den börjar ju i Sörmland som sörmländska klassiker. Det var första året var 2005. Sen har det spridit sig till att bli nationell och numera internationell tävling med Åland på banan också. Ja, Sörmland är ett traditionellt jordbrukslän. Det är länets bas egentligen och en del av länets hjärta verkligen. Och länsstyrelsen har som en viktig del av sin myndighet utveckling och landsbygd. Och det här är ju alltså att ta primärproduktionen ett steg längre, det vill säga att förädla och höja värdet på de produkter som produceras. Det ligger inom vårt intresse när det gäller landsbygdsutveckling, så det är fantastiskt roligt att produktutvecklingstävling går av stapeln i vårt län som där det har så stor betydelse. Vi lyfter en hel bransch med maten i fokus då. Som jag sa tidigare, den här bredden från jordbruk och lantbruk och restauranger och förädlingar och producenter. Alltså det är ett jättestort område att jobba med. Och det finns gigantiska affärsmöjligheter i den här branschen också. Som egentligen inte har kommit fram riktigt. Det finns en stor marknad och mer kvalificerad mat och kvalitativ mat blir mer och mer efterfrågad också. Ja, i rollen just på Gastronomiskt Forum här då, så har vi varit stöttar här som på olika sätt då, för att få lite Nyköping. Och vi tycker det är viktigt att ha vad vi kan kalla för Sveriges matriksdag här. Ja, och sen har vi ett gemensamt projekt i länet. Två offentliga aktörer, länets regionförbund, vi från länsstyrelsen och två sörmländska banker som är med tillsammans i ett stolt matutvecklingsprojekt. Så vi har ett gemensamt intresse av att utveckla det som är viktigt för vårt län och vårt läns utveckling. Ja, dels var det ett par eller fyra stycken väldigt intressanta föredragshållare i början, men jag tycker framförallt i de här samtalen man sitter med och samtalar om. Och jag satt med och pratade om hur man får med handeln in i det här och kan jobba närmare handeln för att få ut maten. Det är jätteintressant. Och de här samtalen ger ju väldigt mycket. Ja, samhället är idag tycker jag så snuttifierat när det gäller olika ämnen som diskuteras. Men här finns det verkligen plats och utrymme för djupa samtal och djupa diskussioner. Och sådant som leder tanken vidare. Dessutom är det så att det finns en kontinuitet för de samtal och diskussioner som fördes för ett år sedan. De finns med det här året och de här diskussioner som förs i år, de kommer att föras vidare till nästa år. Så att det lever vidare och gör det under lång tid. Det tycker jag är riktigt bra. Jag tyckte det var jättespännande att höra en ung lantbrukare som vill missionera för att fler unga ska just bli lantbrukare. Och en ton av hopp när det gäller att bruka jord och att våga satsa på det. För det finns så väldigt mycket hopplöshet och uppgivenhet eftersom lantbruket lever med pressade priser och så. Så det tycker jag var fascinerande.